Yvonne Durant, tävlingstränaren, hade ju en kanonsäsong förra året, både som tränare och som jockey. När Yvonne Durant avslutade säsongen genom att vinna St. Ledger suveränst in med Shade of Pale, så bar den på en hemlighet som få kände till. När Yvonne Durant vann klassiken St. Ledger på Täby i höstas med Shade of Pale, var det få som visste att Jocke Durant var i fjärde månaden. Den 8 april i år fick sedan stora syster Demi en välskapt lilla syster Daniela. Yvonne Durant driver därmed som tvåbarnsmamma ett tävlingsstall inne på Täby med nästan 50 hästar. Man kan ju fråga sig hur det går att kombinera. Det är ju svårt, men man får ju liksom ligga som man bäddar. Alltså. Och jag har ju en jätteduktig man som hjälper mig genom allt. Så att, hade det inte varit för honom så hade jag väl stått lite lost. Mm. Många hästar tränar ni nu? Vi har 45. Är det lagom stort? Absolut, det är det. Men det, vi har mycket roliga hästar och det är liksom alltid svårt att kanske säga nej. Men man måste plocka ut lite vem man kan ta in i träning och vem man inte kan ta. Och nu tycker jag att vi har ett bra gäng och bra hästägare, som det är liksom det bästa man kan ha, bra hästägare. Säsongen 2008 var lysande för Team Durant, som dubblade sitt resultat och bland annat vann två av Sveriges fyra klassiker. Dessutom dubbelseger i British Crown Classic. Trots dubbelsegen håller Yvonne segern med Shade of Pale i St. Ledger högre. Shade of Pale. Oh, så fina ni är. Är detta stjärnan i stället? Det är många tycker jag. Jag tycker om allihopa och det är svårt att liksom säga den är speciellt stjärn i stallet. Men ju visst, han, det är en okomplicerad häst. Alla i stallet rider ju honom i träning och så. När du vann St. Ledger överlägset med honom, hur kändes det när du vände dem upp? Ja, men alltså, som sagt, jag måste ju vända mig om för att jag tänkte att det här är för lugnt, va? Och jag kunde liksom inte höra publikum skrika någonting heller. Så då måtte jag vända mig om och kolla hur det var bakom. Vad tänkte du då? Jag tänkte att det här är för lätt för att vara sant. Yvonne Durant är i ordets rätta bemärkelse född på en galoppbana. Pappa Raymond Durant var framgångsrik jockey och tränare på norska Övrevoll. Pappa Durant som gick bort för något år sedan. Han hade väl 30 häst och nästan 20 hinderhästar. Mycket har pappa betytt för dig? Ja, nästan allt tror jag. Det tror jag faktiskt. Man tänker fortfarande på att han står här, men man gör ju inte det. Men nej, jag har fått mycket hjälp av honom alltså. Idag är Yvonnes man Troy Durant en viktig kugge för att stallet ska fungera. Men det vimlar av duktiga medarbetare runt mamma Durant. Det verkar som ett starkt Team Durant säsongen 2009. Ja, jag hoppas det. Jag hoppas hästarna är lika starka. Det är kanske det som är det viktigaste. Ja, precis. Det är ju det. Jag antar att du inte är i form att rida själv, Yvonne. Vem kommer att vara första jockey i Team Durant 2009? Nej. Snart. Kim rider åt oss för dagen. Kim Andersson rider jag. Och du är tillbaka? Jag vet inte ännu. Men vikten börjar att bli väldigt bra. Och jag har ju stora drömmar att vara tillbaka 17 maj. Du fick barn för 14 dagar sedan, Yvonne. Mm. Vi får se. Alla tycker det är tråkigt, men mår jag bra så rider jag.